Ankomst till den nya staden. Hur var din resa? Helt okej, men ganska lång. Reste du ensam? Ja, helt ensam. Var det din första resa hit? Ja, första gången i det här landet. Kunde du hitta bra? För det mesta, men svenska var ibland svårt. Det är helt normalt i början. Utropen var väldigt snabba. Ja, det säger många. Jag förstod inte allt. Hjälpte någon dig? Ja, en man på stationen. Det är bra. Han pratade långsamt. Det hjälper mycket. Ja, då blev jag lugnare. Och varifrån kommer du? Jag kommer från Spanien. Från vilken stad? Från Valencia. Var det svårt att ta farväl? Lite, särskilt från min familj. Det kan jag förstå. Men jag ser också fram emot en ny start. Vad ska du göra här nu? Jag ska jobba här och lära mig svenska. Jobbar du redan eller börjar du snart? Jag börjar nästa vecka. Är du redan lite nervös? Ja, lite. Det hör till. Jag hoppas jag gör allt rätt. Och var ska du arbeta exakt? På ett litet företag i centrum. Måste du resa långt? Nej, jag kan gå till fots. Det är praktiskt. Ja, det gör starten lättare. Lär du dig svenska på en kurs? Ja, på kvällarna efter jobbet. Hur ofta har du lektion? 3 gånger i veckan. Det låter som en bra plan. Ja, jag vill snabbt prata bättre. Pratar du också svenska i vardagen? Jag försöker, även om det är svårt. Det är bästa sättet. Ibland gör jag fel. Det är helt okej. Jag hoppas jag kommer in snabbt. Det klarar du, ingen fara. Tack, det motiverar mig mycket. Gärna, du är på god väg. Ett första samtal med en granne. Hej, jag bor på andra våningen. Hej, jag heter Alex från lägenheten till höger. Är du ny i huset? Ja, jag flyttade in igår. Då är du välkommen i huset. Tack, det är snällt. Var flytten jobbig? Ja, lite, men det gick bra. Hade du hjälp? Ja, en vän hjälpte mig. Hur gillar du lägenheten hittills? Den är liten, men väldigt ljus. Ljuset är verkligen fint här. Ja, särskilt på morgonen. Har du sett alla rum? Ja, kök, badrum och sovrum. Är köket redan möblerat? Ja, det finns spis och kylskåp. Det är praktiskt. Ja, då behövde jag inte köpa något. Fungerar allt bra? Mest ja. Finns det ett problem? Bara lampan i hallen är lite svag. Säg då till vaktmästaren. Var hittar jag honom? Han bor på bottenvåningen till vänster. Bra att veta, tack. Han är väldigt vänlig. Det är bra. Har du träffat andra grannar än mig? Inte många än. De flesta är lugna. Det har jag märkt. Hör du ibland ljud från grannarna? Nej, det är mycket tyst här. Huset är lyckligtvis tyst. Det gillar jag mycket. Arbetar du nära här? Ja, inte långt härifrån. Går du till jobbet? Ja, det är möjligt. Det är skönt. Ja, jag spar tid så. Lär du dig svenska fortfarande? Ja, jag lär mig lite varje dag. Lär du dig själv eller på kurs? På kurs och också hemma. Det är en bra blandning. Jag försöker prata mycket. Det är viktigt. Ibland är jag osäker. Det är normalt i början. Tack, det lugnar mig. Om du inte förstår något, fråga gärna mig. Tack, det hjälper mig mycket. Kanske ses vi oftare här. Ja, säkert i trapphuset. Eller på gården. Sant, där har jag inte varit än. Den är ganska fin. Då ska jag titta på den. Gör det. Tack för samtalet. Gärna. Då ses vi snart. Ja, vi ses snart. Ett samtal på bageriet. God morgon! Vad får det vara? God morgon, jag skulle vilja ha färskt bröd. Vilket bröd vill du ha? Jag är inte säker än. Gillar du ljust eller mörkt bröd? Hellre mörkt bröd. Det här är mycket populärt idag. Är det mjukt eller mer fast? Knaprigt ute och mjukt inne. Det låter bra. Det håller sig färskt länge. Då tar jag det. Hur mycket vill du ha? En halv limpa, tack. Ska jag skiva den? Ja, skär i skivor, tack. Inga problem. Tack. Vill du också ha frallor? Ja, vilka är färska idag?
De här frallorna kom just ur ugnen. Är de fortfarande varma? Ja, lite grann. Då tar jag 2. Vill du vanliga eller med frön? 2 vanliga, tack. Gärna. Har ni också croissanter? Ja, naturella eller med choklad. Naturell, tack. En croissant? Ja, en räcker. Vill du något mer? Har ni sylt eller honung? Ja, små burkar där framme. Då tar jag en burk sylt. Jordgubb eller aprikos? Jordgubb, tack. Mycket bra. Är allt bakat idag? Ja, allt från i morse. Det märks. Vill du ta med allt? Ja, tack. Ska jag lägga i en påse? Ja, gärna. Betalar du kontant eller med kort? Med kort, tack. Det blir 60 kronor. Varsågod. Ett ögonblick. Ingen fara. Klart, tack så mycket. Tack så mycket. Vill du ha kvittot? Nej, tack. Jag önskar dig en trevlig dag. Tack detsamma. Vi ses nästa gång. Hej då. Ett samtal på ett café. Vill du ha kaffe eller hellre te? Jag tar en kaffe. Med mjölk eller utan? Med mjölk, tack. Socker till? Nej, utan socker. Okej. Vill du också äta något? Ja, kanske en bit kaka. Vilken gillar du? Jag är inte säker. Vad rekommenderar du? Äppelpajen är mycket god. Är den färsk? Ja, bakad i morse. Okej, jag tar den. Vill du ha vaniljsås till? Nej, tack. Bra. Är det ditt första café här? Ja, allt är nytt för mig. Hur hittade du kaféet? Jag gick förbi av en slump. Så hittar man ofta de bästa ställena. Ja, det stämmer. Tycker du om staden hittills? Ja, den känns mycket levande. Vad gillar du mest? De många kaféerna och människorna. Ja, här händer alltid något. Det gillar jag. Vad gör du gärna efter jobbet? Jag promenerar gärna eller dricker kaffe. Då är du på rätt plats. Jag märker det sakta. Arbetar du i närheten? Ja, inte långt härifrån. Kommer du till fots? Oftast ja. Det är skönt. Ja, då ser jag mycket av staden. Klarar du vardagen bra? Oftast ja, ibland behöver jag hjälp. Till exempel när du handlar? Ja, eller med blanketter. Det är helt normalt. Jag lär mig varje dag. Det hörs. Verkligen. Ja, din svenska blir bättre. Det gläder mig. Du kan vara stolt. Jag känner mig välkommen här. Det är du också. Tack, det betyder mycket för mig. Ett samtal på gatan. Ursäkta, har du en minut? Ja, gärna. Vad söker du? Vi letar efter parken här nära. Parken är inte långt härifrån. Kan du förklara vägen för oss? Gå rakt fram till trafikljuset. Och sedan vänster eller höger? Sen vänster in på Stora gatan. Hur länge tar det att gå? Cirka 5 minuter. Är vägen lätt att hitta? Ja, det finns många skyltar. Finns det en lekplats där? Ja, direkt vid ingången. Är parken väldigt full idag? Nej, den är lugn på förmiddagen. Finns det också ett café? Ja, mitt i parken. Har det öppet idag? Ja, fram till kvällen. Tack så mycket för hjälpen. Inga problem, det var så lite. Ha en bra dag. Detsamma, ha kul i parken. Ett samtal i en bar. Sätt dig här, det är en bra plats. Tack, baren är verkligen mysig. Vill du ha en öl eller något annat? Jag tar en öl, tack. Ljus eller mörk? Ljus, tack. Vill du också något alkoholfritt? Nej, ölen räcker bra. Går du ofta på barer? Inte så ofta, men ibland. Gillar du stämningen här? Ja, den är avslappnad. Vad gör du gärna på kvällen? Jag träffar vänner eller lyssnar på musik. Känner du redan folk här? Några, men inte många. Det kommer med tiden. Ja, jag känner mig mer och mer hemma. Vill du ha en andra dryck? Kanske senare. Okej, säg bara till. Tack, det är snällt. Då njuter vi av kvällen. Ja, det gör vi. Ett samtal om fotboll. Ganska varmt idag, eller? Ja, jag svettas väldigt snabbt. Spelar du ofta fotboll här? Ja, nästan varje helg.
Med samma personer? Ofta ja, vi känner varandra väl. På vilken position spelar du idag? Jag spelar på mittfältet och du? Jag spelar längst fram i anfall. Då är du nära målet. Ja, men jag springer mycket. Har du fortfarande kraft kvar? Det går, men mina ben är tunga. Jag känner samma sak. Tränar du också under veckan? Ibland på kvällen efter jobbet. Ensam eller med andra? Oftast ensam i parken. Har du spelat fotboll länge? Ja, sen min skoltid. Tycker du det är kul här? Ja, spelet distraherar bra. Vad är ställningen nu? 2 mot 2, väldigt spännande. Ska vi ta en kort paus? Ja, 2 minuter vore bra. Sedan spelar vi vidare. Precis, vi ger allt igen. Ett samtal på gymmet. Ganska fullt idag, eller hur? Ja, många tränar på kvällen. Kommer du ofta till gymmet? 2-3 gånger i veckan. Vad tränar du idag? Först maskiner, sen lite kondition. Tränar du hellre styrka eller kondition? Egentligen båda. Hur länge stannar du idag? Ungefär 1 timme. Har du redan värmt upp? Ja, 10 minuter på cykeln. Det är bra för musklerna. Tränar du regelbundet? Ja, ofta efter jobbet. Själv eller med vänner? Oftast själv. Lyssnar du på musik när du tränar? Ja, det motiverar mig. Vilka maskiner gillar du? De för ben och rygg. Går du också på pass? Ibland yoga. Låter avslappnat. Ja, det behöver jag efter en lång dag. Ska vi köra en maskin ihop? Ja, gärna. Vi börjar nu. Ett samtal i tvättstugan. Är den här tvättmaskinen ledig? Ja, du kan använda den. Toppen, tack. Tvättar du mycket idag? Ja, nästan allt från veckan. Jag också, min korg var full. Vet du vilket program som är bra? För vanliga kläder tar jag 40 grader. Bra att veta. Har du tvättmedel med dig? Ja, men bara lite. Det räcker oftast. Hur länge tar programmet? Ungefär 40 minuter. Då får vi nog vänta lite. Ja, jag sätter mig en stund. Kommer du hit ofta? 1 gång i veckan. Jag också. Hemma har jag ingen maskin. Samma för mig. Använder du torktumlaren sen? Ja, när allt är klart. Är den dyr? Nej, priset är okej. Då gör jag det också. Säg till om du behöver hjälp. Tack, det är snällt. Inga problem.